Etteplan söker fler ingenjörer inom en rad olika teknikområden. Är du nyfiken på nya utmaningar? Etteplan är ett teknikkonsultföretag som tillsammans med våra kunder jobbar i framkant av teknikutvecklingen. Våra kunder är globala marknadsledare inom fordons-, flyg-, konsument-, medicinteknik-, verkstads- och energiindustrin. Inom flygindustrin tillhandahåller Etteplan tjänster inom ett brett område. Från kommersiella flygplan med last- och prestandaberäkningar till utveckling av militära och civila flygplan. Etteplan erbjuder utvecklingstjänster åt företag inom medicinsk teknik och life science. Såväl nyetablerade som stora internationella företag anlitar oss för att designa och utveckla framtidens produkter. Inom verkstadsindustrin erbjuder Etteplan tjänster inom produkt- och produktionsutveckling. Våra tjänster omfattar både industritekniska lösningar och teknikinformation genom alla delar av en produkts livscykel. Hej, jag heter Mikaela Sandmark. Jobbar på teknikdokumentation som teknisk illustratör på Etteplan. Jag tycker om att jobba som konsult för att det är omväxlande och lärorikt. Och du får jobba med olika projekt men fortfarande sitta i ett och samma företag som faktiskt kommer med fina kunder till dig så att du får hjälpa kunderna. Och så får jag göra det som jag tycker är kul, det som är min specifika del. Att jobba på Etteplan är utvecklande och roligt. Och just nu söker vi folk, så sök du också. Vi finns på följande orter.